Jag blir trygg i skolan av att veta att jag alltid kan vara mig själv och att jag har kompisar som tror på mig. Jag känner mig trygg när det är många vuxna ute och man vet att man har någon nära sig. När, vad heter det, de är snälla och inte bråkar. Det är viktigt att ha någon att leka med för resten. Jag håller på med praxisnära forskning och studerar hur elevers sociala samvaro kan kartläggas, förstås och förbättras. Min forskning visar att det är eleverna själva som har en kunskap om sin situation. Det är en kunskap som lärare behöver få ta del av för att bland annat kunna intervenera vid kränkningar och mobbning. Att Lundenskolan fått gått detta fortbildningskoncept med Helene Janvén angående trygghet och studiero har varit oerhört viktigt och meningsfullt för hela skolan. Att all personal får kunskap som vilar på vetenskaplig grund gör att vi på ett mer medvetet sätt kan arbeta för en skola som präglas av trygghet och studiero för alla elever. Jag tycker det är bra studiero i klassrummet när man vet att läraren har bra förtroende till sina elever och att jag kan tro på läraren att jag får den utbildningen som jag vill ha. Att man inte springer runt och så och larvar sig. Det finns två saker som är viktiga för folkhälsan. Och det är att man har gjort klart sin skolgång och att man har ett arbete. Det är oerhört viktigt att vi lyfter de här frågorna och att vi arbetar med att våra barn och ungdomar ska uppnå fullföljda studier. Och det är därför det är så viktigt att vi tillsammans samverkar kring de här frågorna i vår roll som politiker. Syftet med den här satsningen är att vi vill att det ska bli en nolltolerans mot kränkande behandling. Vi vill också få ett normkritiskt förhållningssätt som präglas av trygghet och studiero. Alla får vara med och inga kränkningar. På skolan har vi arbetat utifrån Helene Janvéns tre enkla regler. När någon säger stopp eller sluta så måste man sluta. Inget barn får bestämma över ett annat barn. Och alla får alltid vara med. Fullföljda studier genom trygghet och studiero är en långsiktig satsning där vi tillsammans vill göra skillnad för våra barn och unga i Skaraborg. Förtroendevalda, forskare, personal inom förskola, skola och folkhälsa. Nu gör vi en gemensam kraftsamling och utvecklar trygga lärmiljöer där våra barn kan må bra, utvecklas och nå sin fulla potential.